Rugga rugga punta rugga. Nej. Köttbullemångsgatan 673 Z. Ja, nu precis. Ja. Ja. Nu. Här då. Och nu får vi gå och kolla på huvudbron, ja. Jo, det blir bäst så. Oj, oj, oj. Och där var inte bra. Nej. Hallå. Är du vaken? Nej, han verkar dö. Ja. Det var bara flugorna som bodde här, va? Ja, det stod på brevlådan. Men Roger då?